Jag är orolig, rättare sagt, att den kommer att påverka mig. Just för att jag nog använder assistansen precis som det var tänkt från början. Det vill säga, jag lever väldigt fritt och kan vara självständig. Maria Mattsson är född med rörelsenedsättning i armar och ben och har assistans från morgon till kväll. Maria jobbar som juridisk rådgivare och är politiskt aktiv i Järfälla. Jag är osäker på, kommer jag överhuvudtaget kunna arbeta längre om jag inte har den här hjälpen? Och, man måste kunna vara spontan, kunna ta ett möte när som helst. En dom från Högsta förvaltningsdomstolen innebär bland annat att tid för förberedelser och väntetider inte längre räknas in i behoven. Det kan vara situationer när assistenten väntar på att personen i fråga behöver hjälp, till exempel under biobesök, möten eller träningsaktiviteter. Jag är helt beroende av att assistenten är där och på plats. För när som helst kan jag behöva gå på toa eller vill jag ha ett glas vatten. Eller, ja. Enligt Försäkringskassan kan 6 000 personer komma att beröras. Myndigheten har skrivit brev till regeringen och varnat för konsekvenser som domen får för enskilda personer. Den här domen tycker vi står i konflikt till andra värden och andra intentioner i lagstiftningen. Och det gör att vi tycker att man behöver göra ett klargörande hur den här domen ska tolkas i förhållande till resten av lagstiftningen. Maria Mattsson är besviken på att regeringen inte agerar. Vi får inga svar och att de blundar för den katastrof som det här innebär för många människor. Nej, från regeringen kommer idag inga svar. Ansvarig minister Åsa Regnér avböjer intervjuer trots kraven från drabbade myndigheter och flera riksdagspartier om att snabbt ändra lagen. Det är sorg i hjärtat. Det är rättigheter som inskränks. Jag hoppas att varenda människa reser sig upp och säger att nu är det nog. Nu måste vi säga från. Lagen måste ändras. Det här handlar om vilket samhälle vi vill ha, helt enkelt. Jag är mycket bekymrad över att regeringen inte verkar förstå hur akut läget är. Att man hela tiden gömmer sig bakom att man inväntar mer underlag. Då har man inte förstått att det är människor som drabbas i sin vardag här och nu. För dem det handlar om gäller det här grundläggande behov. Och tre politiska partier kräver nu över blockgränsen att regeringen agerar. Liberalerna som ursprungligen drev igenom lagen om assistansersättning vill att ministern tar krafttag. Först och främst är stopp, men också en lagändring så att man återupprättar hela LSS-lagstiftningen. För att det som händer nu är rakt emot lagens intentioner och lagstiftarens intentioner. Men från regeringshåll är det tyst. Barn- och äldreminister Åsa Regnér meddelar skriftligt att hon inte utesluter lagändringar, men anger ingen tidsplan. Men frågan är om den som riskerar minskad assistans verkligen har råd att vänta. Och det drabbar människor varje dag, personer som blir av med det stöd som är hela förutsättningen för om de bara ska överleva eller om de faktiskt ska kunna leva också.